1526 eller 1422. Andrea köper träningskläder för 479 kronor. Så. 1320 kronor. 1320 kronor. Och 287 kronor. Hon får tillbaka 214 kronor på 2500. Är det rimligt? Gör ett överslagsräkning. Så om vi höjer den här till 500. Den här. 500. Och vi höjer den här till 1300. Jag sänker den. Vi höjer den här till 300. Det ringer. Så om vi har 300 så har vi 1 0 0 1 2100. Jag har höjt den, sänkte bara 20 kronor och jag ska att få tillbaka 214 kronor. Är det för lite egentligen? Det ska vara ungefär 400. Så det är inte rimligt.